Cause darling, I'm a nightmare dressed like a daydream. You make me good morning, y'all. Idag så ska vi fara till Target och typ köpa grejer, köpa mat, köpa allt sånt där som behövs i ett hus. Och så, jag menar, vi bor i typ ett tomt hus. Och så ska vi äta lunch med en kvinna som jobbar med pappa, tror jag. Bräckig. Han är boss. Kan jag få mitt Argo till? Ja. Hej, Kevin. Du syns inte så mycket för du är som... Jag sitter och... Gosa med Sven. Och sen så ska vi typ göra oss redo för... Sen så ska vi typ starta dagen. Klockan är jättetidigt på morgonen för att man vaknar så tidigt när man åker åt det hållet i världen. Yay! Det här är det jag har på mig idag. Outfit of the day liksom. I alla fall, tröjan är från Gina. Det här halsbandet har jag gjort själv till mig och min syster. Det står sis på det. Örhängena är från Marc Jacobs, kjolen H&M och svarta tights från H&M also. Celine bag och en täckjacka ifrån Gina som ser ut... Nu är det kaos här, men den. Hej gumman, hej gumman. Men ha, först en viktig jacka. Den här från Abercrombie. Okej. Ett igen, gå. Oj, vad märkligt. Kom nu, mamma. Jag tror att vi ska ta Target, men jag kan ha fel. Vi skulle tydligen äta lunch. Alltså jag ser asmorgon trött ut. By car, towards Norway. So it's right on the border to Norway. Just wait. Hej, hej. Hej. Vi var ätit lunch. Med Sally. Jag hade en vegansk macka. En portobello macka. Och... nu ska vi till Target. Nu kör vi. Nu ska vi handla. Det här är så här första gången som vi handlar här, så vi måste köpa allt. Åh, vad gulligt! Åh, vem lämnar oss blommor? Farfar? Ja. Åh, that's the cutest. Vi behövde lite garri alltså. Mm. Perfekt! Hej, hej! Nu har vi varit och handlat på Target och Starbucks. Och jag kommer inte kunna ha min mobil. Jag kommer inte kunna ha min mobil senare idag. Eftersom att pappa måste använda min mobil av någon annan. Anyways, vi ska gå till... Bath & Body Works för att vi behöver köpa lite, vad heter det? Vi behöver köpa lite tvål för vi har inget tvål i det här huset obviously. Men vi har varit och handlat och jag älskar att handla i USA för det är så kul. Och så får jag äntligen, alltså, Kind är min favoritmärke. Men om jag inte hinner uppdatera er innan vi åker iväg och pappa tar min mobil så... syns vi sen. Hejdå! Hello, hello! Nu så har pappa pratat klart på min telefon i alla fall en liten stund. Och våran familj... Våran familj ska nu till... Vi ska hämta mat. För att vi orkar inte laga mat. För det var en lång dag. Kolla på en bil. Fara till Bath & Body Works. Lite sånt. Jag har i alla fall rensat... Eller jag har i alla fall börjat ha in saker i min garderob. Jag har en så stor garderob och jag har ju så mycket kläder så jag är så nöjd. Ni kan få se hur det ser ut hittills i alla fall. Oj, nu ser ni ingenting. Så här ser det ut. Nu har jag hängt upp mina kjolar och mina klänningar och två par skor och så här. Det är väldigt stor garderob så att jag har inte hunnit riktigt lägga in allting än. Men jag har i alla fall börjat inreda mitt badrum. Så jag har lagt in mina saker i skåpen och lite sånt. Det blåser säkert jättemycket, men vi ska prova att köra en bil, för vi håller på att köpa en bil, obviously. Så, that's what we're doing, och jag försökte livestreama nyss, för vi hade internet från, alltså,
där vi var. Men det gick inte för det var för dåligt internet, så jag försöker svara lite på lite av era kommentarer på Instagram nu. Kolla. Bath and Body Works. Applebee's. Nej. Vad sa du? Det är VIP. Är det VIP? Yes. Internet, so good. Yeah. Holler at me if you do, otherwise enjoy, okay? Thanks. Thank you. Är du taggad? Jag är taggad på mat. Yeah. Jag tog en linguini padda. Nu har vi, oj, nu har vi kommit hem, eller ja, vi sitter i bilen men vi håller på att svänga in. Och nu så ska jag typ filma, jag ska göra klart min garderob. Och duscha håret, för jag har inte duschat håret på... Jag vet inte ens vad jag heter länge. Så, ja. Okej. Thank you, nice. Det blir lite mini-unboxing typ. Jag köpte en så här Mango Tango Twist, för jag hade ingen body wash. Det här är mina nya handdukar, by the way. Vi köpte av Target. Ja, jag har ingen handtvål och jag älskar ju Bath & Body Works, så därför får jag dit och köpte två stycken så här, oh shit, shit. Och den jag tänkte använda nu heter Peach Bellini och den luktar persika. Sen köpte jag en som är, för nu glider vi in till hösttemat här, eller höstsäsongen. Så jag köpte en Pumpkin Cupcake som är min favorit doft från Bath & Body Works typ. Obviously kan man inte åka till Bath & Body Works utan köpa Jules Pumpkin Cupcake. Så det här kanske jag ska bränna medans, eller samtidigt som jag, alltså när jag väl tar fram den här Pumpkin Cupcake kan jag ha Pumpkin Cupcake som Jules Pumpkin Cupcakeception. Sen köpte jag en så här favoritdoft från Bath & Body Works och den heter Flannel och den här luktar flanellskjorta. That's all. Jag har så här en liten, ni får se, jag har som en liten låda här i mitt badrum där jag lägger extra grejer. För alltså, om ni känner mig så, jag är alltid en sån som extra. Nu ska jag lägga allt på plats och sen ska jag göra fram en garderob. Nu så har jag precis filmat en video. Nu har jag precis filmat en video i alla fall. Och nu ska vi typ gå och äta lite te, va? Vi ska gå och fika lite, typ dricka lite te för vår familj. Alltså det här är så här true fact om Rickardsons familjen att vi älskar te. Det är därför jag jämt säger att jag dricker te, för att vi gör det. Och det är därför jag är helt obsessed with tea, because we drink it all the time. Godnatt you guys. En ny vlogg kommer ut varje fredag på den här kanalen som sagt. Och vi ses i nästa vlogg. Hejdå!